Det var jubileumsstämning den 21 februari i Larsmoskogarna. Orsaken var att barnens Vasalopp firade sin 10-åriga födelsedag. Vädergudarna gynnar inte jubilaren, men drygt 500 deltagare bekräftade än en gång att barnens Vasalopp är en skidupplevelse barnen uppskattar. Hej, vad heter du? Adisso. Hur många år är du? 6,5. Har du varit med i barnens Vasalopp förr? Jo, i fjol. Hur gick det då? Bra. Hur tror du att det går i år då? Jo, jag tror nog att det går bra. Har du skidat mycket i vinter? Inte i vinter, men i den andra vintern ser det ännu mera. För jag var i sjuk. Har du det? Mm. Är det något annat du kan göra utom att du kan skida då? Ja, jag brukar leka med bilar. Och brukar vara ute och kasta snöboll på taket och åka med pulkan. Det är ganska mycket det där, hör du? Ja. Och brukar spela fotboll med en korgboll. Och det går bra. Och vet du vad? På våren i fjol så köt jag så mycket så jag köt rakt in i min korg. Så det får in så där tjups in. Vem har alla dina skidor? Ja, Emma. Och de där som andra vallan, de där som finns här, de har också vallade igen. Så du har en liten vallaservice? Ja. Just det. Hör du, lycka till. Tack. Har du varit med och skida i barnens Vasalopp tidigare? Ja, 5 gånger tidigare. Oj! Så det betyder att du börjar bli ganska van. Mm. Nå, har du tränat mycket i vintern för att klara av det här? Ja, ganska mycket. Mm. Vad brukar du träna då? Mm, jag brukar skida ganska mycket, lite varje dag. Och nu har du välvallade skidor och, och ätit ett ordentligt morgonmål kanske. Och, Så nu ska du skida iväg. Är det nog många som har hejat på dig här idag då? Ja, mamma. Vi ska hoppas att hon ser när du kommer, för du är ju inte ensam här. Nej. Hör du, lycka till spåret. Mm, tack. Jag rekommenderar att man cirka kvart före börjar söka sig ut eller ner till startområdet. Är det någon som har problem med vallning så finns det vallahjälp att få nere vid starten. Och då ska man söka sig dit i god tid så att det hinner sätta lite klister på sidorna. Vad heter du? Babin. Vad heter lilla syster? Amanda. Jaha, vad ska ni göra nu då? Tida. Ska ni skida långt? Ja, med nya kläder. Har du nya kläder då? Jag vill skida långt. Och vem är här och hejar på dig då? Pappa och mamma. De springer. Och de springer riktigt? Ja,
tror ni kommer till mål nu? Ja. Nå, alla kommer i mål. Ja, det är tur det. Mm, lycka till. Jaha, här har vi ännu träffat en Barnens Vasalopp-deltagare. Vad heter du? Frank Björkskog. Och varifrån kommer du? Bosund. Mm. Och du ska skida iväg om en liten stund. Ja. Mm. Har du tränat mycket i vinter? Ganska. Har du satsat på det här då? Nej, inte så riktigt mycket, men jag är lite nog. Har du varit med i andra skidtävlingar nu under den här säsongen också? Ja. Vilka? Jag var med på FSSM och DM och några andra. Mm. Är du nöjd med de prestationer som du har gjort hittills i vinter? Ganska. Mm. Och jag antar att det här för är väl inte riktigt det bästa för en skidåkare, eller hur? Nej, inte riktigt. Nej. Har det varit något problem med vallningen nu då? Nej, jag vet inte riktigt. Jag har inte sett på att valla, men det ska väl vara något problem. Vem vallar åt dig? Pappa. Och han är expert? Ja. Hör du Frank, jag önskar lycka till. Hoppas det går bra. Ja, tack. Hej. Vad heter du? Tanne Nyholm. Varifrån kommer du? Monsala. Jag antar att du har varit och skida i Barnens Vasalopp tidigare. Ja, sen jag var mindre. Vet du nog hur gammal du var den första gången när du skida i Barnens Vasalopp? 5-4. Det där. Mm. Och hur tror du att det kommer att gå idag då? Ja, som vanligt trangt. Men bra. Känns det som att det brukar vara trångt här? Ja. Men om man går fortare i början så kommer man liksom lite ifrån det här värsta hoppet. Så det är den taktiken du har egentligen, att du ska vara snabb i början? Ja. Och försöka titta den där fallna. Har du väl vallade skidor? Ja. Så du tycker inte att det här vädret stör? Nej, det är bättre än att det är kallt. Hör du, jag önskar dig lycka till. Tack.
Maskoten Hippo såg när barnskarorna samlades vid starten. Och sida vid sida i långa led stod barnen uppradade. När kommunstyrelsens ordförande Allan Nynäs sköt startskottet för det tionde barnens Vasalopp. Och en spänd förväntan förbyttes i ivriga stavtag. Halvvägs i loppet delades Bergspris ut till den snabbaste flickan och pojken i den äldre klassen. Maria Grundvall och Jesper Heinonen var snabbast såväl halvvägs som i mål detta år. Maria från Kronoby och Jesper från Solv visar hur väl barnens Vasalopp etablerat sig i Neide. I år liksom under tidigare år fanns deltagare som kommit långväga för att delta. De var från Sydösterbotten, från Åbo, Pargas, Helsingfors, ja, från hela Svenskfinland. Heja, heja! 159. Adito Wallström. Sen har vi 751 och 751 så tog det vara. Vid målgången delades som vanligt ut medaljer och överraskningspåse med allehanda godsaker. Medan spända föräldrar, släktingar och vänner väntar på målgången i den äldre klassen. Och så småningom dök de upp på målrakan. Det lär vara en flicka som är först och nu får Oskar Sjölund. Det är i så fall Maria Grundvall som är snabbast här. Och är det så att det är startnummer 403? Och 403 är Maria Grönvall. Och det var Jesper Heinonen med 118 som också kom väldigt snabbt där. Axel Stenman kom också i mål där. Och jag hoppas att vi har arrangörer som tar ettan, tvåan, trean här. För det var väldigt tajt här när man gick i mål så vi får direkt åkarna mot mål. Här kommer Jonas Grankulla. Och efter honom är Emma Sjölund på upploppet. Samtidigt har vi 606 på väg mot mål i lilla klassen, det är André Kies. Emma Barstakar mot mål, samtidigt som Hippo ger uppmuntrande ord åt startnummer 680. Och då kommer man på ett långt snöre här. Vi ska plocka den här äldre klassen lite här, 4, nej förlåt, det är 93 och 81. 93 är Ville Bormestars och 81 Filip Brunell. Och så kom Simon Sundqvist där. 139 kommer i mål. Det är... Och det var Walter Kanger. Erik Abbor från Kronan gick i mål med start nummer 157. 85 är Jonathan Rasmus och 310 är... Jaha Maria, gratulerar. Tack, tack. Hur känns det? Bra. Du har säkert varit med många gånger och skidat barnens Vasalopp och idag vann du. Nej, jag har inte varit med så många gånger men
I år var jag med, men jag har inte varit med de tre senaste åren. Och... Vilken förening skidar du för? IK Kronan. Du har varit med i många tävlingar under säsongen, eller hur? Vilka? FSSM och DM och många andra. Och det har gått bra där också? Ja, det har nog. Ja, jag ber att få gratulera. Ja, ja, tack, tack. Nu börjar det vara ett långt koppel av åkare i båda spåren, 94 i den äldre klassen. Gösta Bremström, Karleby. 115, Linus Holm, Öja. Gratulerar Jesper. Tack, tack. Du har vunnit Barnens Vasalopp. Ja. Är det första segern i Barnens Vasalopp för dig? Vilken förening skidar du för? Solvik. Har du tränat mycket för det här? Nej, nu är jag ju mest tävlar i vinter, men lite av en otränare också. Men inte speciellt för det, men... Vilken tävling har du bakom dig som du tycker att känns mest viktig? Mest FSSM så blev jag andra i så här nu. Det var en bra prestation. Ja. Är det stora tävlingar som väntar framöver för dig? Nu hoppas jag sompa är en i år så. Jag ber att få gratulera än en gång och lycka till i fortsättningen. Ja, tack. Jag tycker att de orkar partaka väldigt bra in mot mål allihopa här. 669, Daniel Löbacka. Och väl glidande skidor in mot mål. Amanda Rintila. Från Karleby. 368, Joanna Järn. 170 plockar vi där. Henrik Åhman. Och 638, Joel Åhman. 715. Angelina Sundqvist. Runda nummer 37 vinner av mållinjen i den äldre klassen. I den yngre klassen blev det snart trångt på upploppet. Och ett tag var det fullt med skidåkare i fyra dubbla spår som gled i mål. Raipola och Nordberg Malin vinner av mållinjen. 676 finns där. Traktor i mål och 676. Då är... William Molander. Och Linus Ljung fick med pappa av mållinjen. Janina Enqvist gick i mål. Hej, vad heter du? Anna. Anna? Hanna. Just så. Och nu är du skidobarnens Vasalopp. Har du druckit saft kanske vid de här olika saftstationerna? Ja. Mm. Har du fallit nå? Jo, nog. Men hör du, det får man. Mm. Har du långt kvar tror du innan du är i mål? Snart är du i mål. Skidar du ensam eller har du någon med dig? Vem har du med dig? Mm. Men mamma har inga skidor. Jag tror inte att mammorna får vara med och skida barnens Vasalopp. Hör du, nu ska du fortsätta. För jag tror att de står och väntar på att de ska få hej på dig där. Mm, skid iväg nu bara. Hej då. Hej då. Skidar innan med mållinjen här i Larsmo. Ella Back på väg mot mål. Start nummer 677. 381. Emilia Tågfors. 33. Daniel Grankulla, 376, Sofia Nyqvist. Kristoffer Wikblom drar ett långt koppel där och han följs av Anton Sjöskog bland andra. Edfeldt som går i mål. Sen har den pojken med start nummer 97. Det är Christer Backlund förstakande in mot mål. Sen har vi flera... Flickor på väg mot mål, det är startnummer 355, 355, Jenna Häger. 101, då är en löpare som heter Sundvik, Peter. Och sen har vi Lina Sandberg, 803, som tar sig i mål på välglidande skidor.
22:an gick i mål, 22:an Tobias Strand. 6-6-3. Aaron Lepola. Eirin Luusvik. Sen har vi Jenny Sjöskog, start nummer 661 och så har vi 739. Det är Herman Grön som har en liten bit kvar till mål och väntande överraskningspåse och medalj. Och Herman i mål. Här har vi träffat en mamma som tycks vara med sina barn på barnens Vasalopp, är det så? Ja, jag har två med idag har jag. Aksi och Isak i Karukka. Har det gått bra för dem? Ja, riktigt bra. Ja. Vad tycker du som mamma om barnens Vasalopp? Jag tycker det är bra om man får barnen med på det här viset, att de ska bli intresserade av skida sig. Det är en bra intresse till att ha. Och det här med att det inte är någon tidtagning gör ju att det känns bra sen. Ja, det är bäst utav allt det. Då kan allihopa vara med och allihopa är lika bra. Bra, tack ska du ha. Dagens prestation, start nummer 19, Benjamin Cortell på en skida i mål. Nummer 63. Svenfeldt Joel. 711 på välglidande skidor, Malin Björkström. Nummer 45, Perttu. Nikkilas Malin, noin, där. 143, William Lindros, par stakar mot mål. Och tydligen är det så att det här har blivit en tradition. Det har rört sig kring 500 deltagare de flesta åren. Där vi har 306 på väg mot mål som är Carolina Långsjö. Hon följs av Ellen Vuorinen. Ellen som har kommit hela långa vägen från Helsingfors för att åka det tionde barnens Vasalopp. Och där var hon i mål och får medalj och överraskningspåse. Bra! Barnens Vasalopp är även känt för sitt fina prisbord. Skidor, vallor, mössor och konfetti lottades ut till glada vinnare. Dessutom premierades de tre första pojkarna och flickorna i den äldre klassen med minnespris. Etta i flickklassen var Maria Grundvall, tvåa Emma Sjölund och trea Emma Storvall. Ordningsföljden på pojkarna var Jesper Heinonen, Kristoffer Lindvall och Axel Stenman. Segrare pojkklassen, Jesper Heinonen. Tvåa, Kristoffer Lindvall. Och trea, Axel Stenman. Och en rungande applåd till alla deltagare. Ja, efter avslutade barnens Vasalopp så är vi nu i kontakt med Ulf Holgers. Hur känns det nu så här efteråt? Jag måste säga att det känns bra nu när tävlingarna är över och allting har gått bra. Så vi nu kan säga i dagens läge åtminstone. Har du någon koll på hur många som har deltagit i barnens Vasalopp idag? När vi kollade här lite stund före starten och då var det cirka 530 anmälningar. Då är det klart att några har liksom uteblivit av en eller annan orsak. Så att, men det är drygt 500 deltagare. Är det rekord eller brukar det vara så många? Det är inte rekord. Vi har haft till och med ungefär 600 anmälningar på ett par år. Men att det är ungefär det normala. Och nu är det här då tionde gången visst som barnens Vasalopp arrangeras, visst är det så? Det är tionde gången, ja. Ser du någon förändring jämfört med de här första åren när barnens Vasalopp gick och dagens? En ska jag säga ganska stor förändring är det att vi lämnade bort tidtagning här för några år sedan. Att det här ska jag säga tävlingshetsen av personer, det blir mer liksom trevligt och gå lugnare till på det viset. Att det här, man behöver inte liksom stressa utan man får ta den tid det tar. Får ni någon särskild respons från de
föräldrar och mor- och farföräldrar som kommer hit. Vad anser de om dessa tillställningar? Ja, jag tycker det som vi nu hör sen, det är positivt att det finns någon som ordnar det här. Jag tycker det är en trevlig tillställning. För att anordna barnens Vasalopp så behövs säkert en stor arrangörsstab. Och vet du nog hur många som är på något sätt anknutna till det här arrangemangen? Nå, det funderar jag på här för tävlingen nu. Nu har jag inte direkt kollat, men att jag tror nog att det är cirka 70-80 personer engagerade här idag. Och när börjar man då ordna allt för att det ska stämma då till? Det är ju egentligen första sportlovsdagen som det ofta arrangeras det här. Men när börjar man ordna? När det här organisationskommittén hade första mötet i år här, ska vi säga strax efter det här nyårshelgen här i början på året. Men då är det ju på det viset enklare att som är ju tionde gången, och vi har liksom mycket av det samarbetspartnerna varit med från start, så att liksom den här kontakten liksom går ju smidigare på det viset. Och samma sak är det också med det här arrangören, att det är många som har varit med från början, så att det blir ju förstås en viss rutin i det här. Att det inte liksom typ börjar från början varje år, utan det liksom går ganska smidigt. Men det är klart, mycket jobb är det, inte går en sån här tillställning av sig själv inte. Har du någonting att säga just om det här barnen som kommer? Hur lång väg deltagare har vi? Vi har från förstås de flesta ju här från Neiden. Larsmo och våra grannkommuner. Men sen var det nog liksom söderut och sydösterbotten och ända från sig. Så har vi från Sibbo, Helsingfors och till och med några från Sverige. Så att det är stor spridning. Och det här är ju det enda egentligen som arrangeras på svenskt håll för en så här stor massa med barn. Visst är det så? Ja, så har jag förstått. Ja. Ja, vi tackar för en väldigt trevlig dag. Och så hoppas vi att det går bra också i fortsättningen för er. Ja, tack. Åh, vad härligt det ska bli med skidsemester! Och nu går det.